Vance Joy med Riptide i morgonpasset i P3. Erik Pettersson är här hos oss idag och berättar om Marie Antoinettes liv. Det tog lång tid innan hon och Ludvig den 16 fick till det. 7 år närmare bestämt med kontroller från både mamma och andra kontrollanter. Fick de till det sen då? Till slut fick de till det. Ja. Och fick till barn också då som alla hade väntat på. I december 1778 föder Marie Antoinette en dotter. Franska folket. Bara, åh, ni har gjort det! Ja! Och ytterligare en sak är att det är en väldigt besvärlig förlossning där för Marie Antoinette. Mm. Hon svimmar av flera gånger under slut liksom när hon ska verkligen föda fram barnet. Och det tillkallas läkare och man försöker liksom stoppa olika blödningar som sker. Och det är verkligen, alltså, det är nära på håret att Marie Antoinette överlever den här förlossningen. Och vad då, blir man arg på henne då? Eller vad? Nej. Nej, man blir inte arg på henne. Men just det här att det ändå bara en dotter gör ju att det är lite farligt. Liksom. Ja, alltså, vad händer om Marie Antoinette nu skulle stryka med, liksom, ja, tänker det. Man ju också. Ja, det är som att bara lämna en dotter efter sig. Ja. Ja, du menar att det hade varit lite mer värt om hon hade liksom lämnat en pojke? Precis. Ja, det är så man ser framtiden lite i alla fall. Det är så man ser. För nu har ju de klivit upp på tronen här också. Ja. Det har vi glömt att säga. Ja, just det. För Ludvig den 15 har dött. Och det gör han 1774. Ja. Han drabbas också av smittkoppor faktiskt. Det verkar som att alla dör av smittkoppor. Det är naturligtvis inte så, men väldigt många dör av smittkoppor på 1700-talet. Och även de högsta kretsarna är ju väldigt sårbara för smittsjukdomar. Ja. Och Ludvig då den 16 kliver upp på tronen tillsammans med Marie Antoinette förstås. Tidigare så har Marie Antoinette haft ett debacle, eller en konflikt kan vi säga, med Ludvig den 15:s älskarinna. Uh-huh. Hans drottning har nämligen dött flera år tidigare. Uh-huh. Så han har en officiell älskarinna som finns vid Versailles, som alla måste liksom, erkänna liksom att hon finns där. Uh-huh. Men Marie Antoinette vet inte hur hon ska titulera den här Madame du Barry, som hon heter. Så hon väljer att helt ignorera henne istället. Hon pratar inte med henne. Hon bara säger Det är bara luft liksom när hon kommer in i rummet. Men till slut så klagar Maria Theresia så mycket på henne, alltså Marie Antoinettes mamma, så mycket på Marie Antoinette att hon till slut säger någonting. Och då så säger hon på nyårsafton 1772 på en jättestor fest som de har att det är mycket folk på Versailles idag. Och därmed så har hon har strukit den här att hon ignorerar Madame du Barry. Jaha, okej. Okay. Och därmed så är konflikten löst. Oj, Så apropå stel hovetikett liksom. Det är verkligen så här, det är mycket folk på Versailles då. Ja, där ser man. Inkluderade henne i mycket folk. Precis. Men det var ett fint sätt. För dem då? För allt är väl inte guld och gröna skogar? Nej, så är det. Har det låtit som guld och gröna skogar hittills? Det låter som så enkelt förhållande. Blir bara bortgift när man är 14 år till ett helt främmande land med en man som man aldrig har träffat förut. Ja, det är ju verkligen helt... Han ligger inte med en på skit. Bygg upp en sexuell stämning. Och så kommer det massa rykten om att hon har älskare istället. Då, men det, hur var det med det då? För det, det måste vi också komma in på faktiskt. Alltså det som ryktena grundar sig i, det är att hon har ett väldigt socialt liv. Mm. Både i Versailles, men hon är också inne i Paris stora delar av tiden. Och till slut så sätter faktiskt Ludvig den 16 upp grindar ute på Versailles så att hon inte ska ta sig in där på kvällen hur som helst. Inifrån stan där hon har varit. Liksom. Hon rummar hem på natten. Ja, precis. Liksom. Från Paris. för hon älskar att spela. Hon spelar alltså olika typer av kort, satsar mycket pengar och har ett jättesocialt liv. Så. Och alla aristokrater liksom flockas ju förstås kring henne. Hon är, man får tänka att hon är 17, 18, 19 år. Liksom, förstås. Och snygg och jättesnygg. Och har liksom verkligen up and coming. Liksom. Ja, alla bara flockas. Är det lite, vad heter hon, Paris Hilton? Ja, det kan man ju jämföra med, absolut. Men hade hon också älskare då? Ja, det är det vi inte vet riktigt. Men det sägs ju på nyårsafton 1774, när både Marie Antoinette och den här eventuella älskaren då är 19 år gamla, de är jämngamla, så kommer Axel von Fersen, som är en ung svensk greve, till det franska hovet. Och att de står varandra väldigt nära, det vet vi.
för de skriver i sina respektive dagböcker om mötena som de har. Liksom. Ja. Men om det är liksom mer än så, det vet vi inte riktigt. Men, probably! Men det finns tecken som tyder på att alltså det passar väldigt bra sen när hon föder nästa son. Mm. Alltså hon föder en son som är Ludvig den 16:s barn, så det vet vi. Ja, okay. För han skriver sin dagbok och så vidare. Ja, ja, ja. Vi låg en gång till. Det var nice. Tur att de skrev dagbok allihopa. Ja. Och det är han som är tronföljare då. Ja. Dauphin kallar man tronföljaren i Frankrike. Men sen så föder hon ett barn till. Och då så skriver han inte i sin dagbok att... utan han skriver bara att drottningen har fött en son. Mm. Han skriver inte vår son. Ah. Så som han har gjort tidigare. Nej. Och det tyder man som ett tecken på... att det kanske är en annan pappa då. Ja, okay. Och Axel von Fersen har varit där 9 månader innan. Jaha, det så det skulle kunna vara. Ja. Men du, är det inte också något så fuffens med att det är ett barn som är sjukt? Eller hur är det? Jo, det Dauphin är ju sjuk. Eller sjuklig. Alltså det äkta det första barnet. Ja, precis. Mm. Ja, det är han som ska bli tronföljare. Ja. Han är sjuklig liksom från början. Och han blir inte speciellt gammal, han blir 5-6 år. Vad han är för sjuklig, det vet man liksom inte riktigt. Och det här andra barnet, han är betydligt starkare. Så kanske har han andra gener. Ja. En annan pappa då, liksom. Ja. En annan sak som man har velat fästa vid att det skulle vara Axel von Fersen som är pappan då, det är att han blir hertig av Normandie. Och Normandie är ju det nordliga i Frankrike. Det skulle kunna tyda på Sverige då. Alltså ja, det nordliga liksom i Europa. Man läser in någonting man läser in där. Ja. Vi ska komma in på det här med att det gick lite åt helvete sen. Just det, för det var skitsoft innan. Ja. Avicii med Addicted to You i morgonpasset i P3. Marie Antoinette handlar om. Och det handlar också om att... vad är det som händer? Efterhand när hon och Ludvig har börjat regera, de får barn. Mm. Hur går det för dem? Vad händer sen? Och Axel von Fersen har kommit in i bilden. Ja, precis. Ja. Och han sticker över till frihetskriget i USA. Och det här frihetskriget blir väldigt, väldigt viktigt. Det är ju alltså de här 13 staterna som är ursprungsstaterna sen när USA kommer. De slår sig fria från Storbritannien med Frankrikes hjälp. Och Axel von Fersen leder ett svenskt regemente som heter Royal Suédois.
alltså kungliga svenska armén, ja, egentligen, ja, fast i fransk tjänst. Oj, okay, så han, ja, leder det regimentet i fransk tjänst och hjälper till att befria de här staterna i USA. Och då kommer ju massor av de här tankarna om mänskliga rättigheter, att man ska ha ett mer liberalt sätt att se på samhället, alltså att man ska ha religionsfrihet till exempel, att sånt inte ska vara styrt, att man ska få att man inte ska ha olika privilegier för olika samhällsklasser, mm, och sådana saker. Ja. Men så Axel von Fersen är ingen ovän till Ludvig, utan nej, de tycker alls om varandra, ja, även om det finns viss tankar redan då. Ja, precis. Ja, precis. Okay. Nej, utan han är ju väldigt välsedd vid det franska hovet och, ja, bor i Versailles liksom långa tider och sådär, så att det finns ingen sån, nej, motsättning, gör det inte. Men och, Axel von Fersen kommer tillbaks till det franska hovet i början av 1780-talet då, när det här kriget är vunnit, mm, och USA är fritt och självständigt. Och då kommer han tillbaks, precis som många andra av de här officerarna, med idéerna och tankarna om ett fritt samhälle, ett friare, mm, samhälle. Och Frankrike är ju det verkligt konservativa, liksom, gamla monarkin som inte har ändrat sig på århundraden. Liksom, där aristokratin, alltså som är ganska stor, inte betalar någon skatt överhuvudtaget. Mm. Och en jättestor summa av folket går utan arbete, mm, för att det är dåliga tider överhuvudtaget. Vi har dessutom antagligen en stor vulkanutbrott på Island som har förstört skördarna under flera år på 1780-talet. Okay, jävla Evatna Fjökull. Ja, precis. Och det gör att alltså hela stämningen på 1780-talet är väldigt, väldigt dålig, ja, bland folket i Frankrike, om man liksom kräver att det ska hända någonting. Och då kallar Ludvig den 16 in riksdagen. Alltså, det har inte hänt på sen början av 1600-talet på nästan 200 år att riksdagen har kallats in. Mm-hmm. Och då tar bönderna och gör uppror egentligen mot de andra stånden i riksdagen. Mot adeln och mot prästerna framförallt. Varför kallar Ludvig till sig riksdagen? För att försvara hovet? Ja, egentligen. Han vill ha deras mandat att höja skatterna för att liksom, ja, bättra på ekonomin, men han får inte det. Mm-hmm. Utan då bryter de sig ut, bönderna, och skapar nationalförsamlingen som man kallar det. Och det blir liksom grunden till parlamentet. Mm. Och Ludvig kallar då in soldater, slår ner den här nationalförsamlingen. Och då blir det ju total splittring egentligen, ja, mellan bönder eller folket då. Ja, just det. Hur är konflikten då mellan Axel von Fersen som kommer med, ja, samma idéer egentligen som är lite så här på folkets, ja, sida? Eller ja, hur blir precis. Det? Men samtidigt så stöttar han monarkin, så för honom så är det en väldig splittring alltså, i det personliga planet. Ja. Och antagligen, man har ju spekulerat mycket i att det beror på att han har den här nära relationen till Marie Antoinette. Mm. Att han ändå försvarar kungamakten, ja, ja, så, mm, mycket som han, ja, gör. För han försöker ju få dem att fly sen senare. Mm. Mm. Ja, just det. Men så 1780-talet överhuvudtaget är väldigt problematiskt. Och det händer jättemycket. Ja, verkligen. Men jag förstår ju hur det kommer sig att folket vänder sig mot, mm, men liksom, hur går den processen till då? Alltså det är massor olika småsteg. Och ett av de viktigaste stegen är en sak som man kallar halsbandsaffären. Mm-hmm. Och då är det, tidigare så har Ludvig den 15, den här Madame de Bary, hon har beställt ett jättefint smycke som hon inte hinner få innan, alltså det hinner inte bli klart innan hon dör och Ludvig dör. Mm. Och då förutsätter de här som har gjort det här smycket att nästa drottning ska vilja köpa det här istället, och då är det Marie Antoinette. Och det här är alltså värt 2 miljoner livre. Och då kan man jämföra med att Marie Antoinette själv har köpt ett slott för 6 miljoner livre. Oj, okej. Okay. Så det är ett enormt dyrt smycke som man förutsätter att hon vill köpa. Ja. Och det sprids det här ryktet om att hon vill köpa det här. Men det finns, alltså, det finns ingen koppling till Marie Antoinette, utan den som har muntligen sagt att hon vill köpa det här, det är alltså en som en berömd sån här som lurar folk helt, ja, enkelt. Ja, ja. Och hon har varit i slottsparken utklädd till Marie Antoinette. Jaha, oj vad intrikat! Muntligen gett ett löfte då till den här som vill sälja det då, att drottningen vill ha det. Okay. Men Marie Antoinette har absolut ingenting med det här att göra. Men det solkar hennes rykte oerhört mycket. Men för då vet man inte, känner man inte till den här historien med bedragaren. Nej. Och... Nej, precis. Så det här startar verkligen en ilska hos folket, ja, naturligtvis. Precis. Och sen antar folket då att Marie Antoinette bara försöker smita från den här affären då, mm, när det väl
blir så mycket uppståndelse kring den. Ja. Så det är en sån här jätteviktig enskild sak som man inte kan styra, som Marie Antoinette inte kan styra över, men som solkar hennes rykte totalt. Liksom. Men var det de är också ute efter väl folket att sätta dit, de är väl väldigt sugna på att... Ja, precis. Så alla, alltså man söker ju alla små grejer som man kan misstänka att de gör fel. Ja. Men fanns det inte, eller hur mycket var rykten och hur mycket stämmer att så här, de levde jävligt opulent? Alltså så här, det var väl också något som man spred bland folket att men de sitter och käkar guld till frukost. Ja, och vi käkar lera liksom. Fast samtidigt så var det alltså Versailles budget, alltså del i statsbudgeten var mellan 10-12%. Alltså jag har ju varit i Versailles och det är ju det sjukaste, alltså det är ju så, alltså bara man går in i känner man direkt så här, jag blir provocerad. Så hade jag varit en bonde och kommit in skulle jag varit skit. Ja, och då får man ju tänka att jättemånga, alltså hundratusentals personer i Paris har inte jobb, kan inte försörja sig, går på gatan och svälter, och sen har kunga eller hovet liksom den här väldigt upphöjda, alltså totalt världsfrånvända lyxen egentligen, kan leva, alltså det är ju det här ifrån den här kan de inte äta kakor istället kommer liksom citatet som det. Marie Antoinette ska ha sagt också. Och det visar ju bara på den här stora glappet egentligen mellan hovet, kungamakten och folket. Det var ju en tidsfråga, ja, det blir som en tryckkokare innan liksom. Det skulle. Men hur slutar det då? Alltså till slut så blir det ju revolution helt enkelt. 14 juli 1789 stormar egentligen nationalförsamlingen då, men en arg mobb, Bastiljen inne i Paris. Och Bastiljen står verkligen för det gamla Frankrike, för monarkin. Och när den blir stormad så är det ju alltså ett sätt att visa att man håller inte med monarken längre. Och de fritar väl typ 3 fångar? Ja, precis. Och kungaparet då, Marie Antoinette och Ludvig, är ute på Versailles. Och de påverkas inte så jättemycket till en början. Utan oroligheterna är inne i Paris. Okay. Men till slut under hösten i oktober så kommer det en arg mobb och tvingar dem mer eller mindre in till Paris. Mm. Och sätter dem i husarrest. Och då är det även med deras barn då. Och där i husarrest så sitter de i flera år. Och kan bara se hur nationalförsamlingen tar mer och mer makt egentligen från kungamakten. Ja. Och i september 1792 så avskaffar man till och med kungamakten. Och då blir ett borgerligt par. Man liksom degraderar dem, Marie Antoinette och Ludvig, till vanliga borgare. Folket tar det här i egna händer nu. Ja. Och då blir de herr och fru Capé då, säger man. Alltså de får ett nytt efternamn, borgerligt efternamn då. Så det är lite när arrangeras den här flykten? För Axel von Fersen är väl med i bilden hela tiden? Och absolut, ser det här. Absolut. Och han ser ju hela det här lite utifrån. Och han kan ju verka utifrån Sverige mycket mer. Mm. Och Gustav den tredje som är kung i Sverige då, försöker hjälpa Frankrike så mycket som möjligt. Så han skickar bland annat Axel von Fersen och pengar och så för att hjälpa liksom det franska kungaparet då, som sitter i ganska hård husarrest då. Men och då så ska de försöka fly då, så han ordnar vagnar och ordnar liksom allting. Men vid en gränskontroll, så i Varenne, vid nära belgiska gränsen då, så upptäcks de. Och det är bara ett dygn efter att de har flytt då, från tullerierna. Mm. Och sen sätts de ju betydligt hårdare fängelse. Men lever de ut sina liv i fängelse då, eller vad händer? Ja, det gör de faktiskt. Ludvig blir anklagad för förräderi hösten 1792. Och han avrättas i januari med giljotin. Det barmhärtiga sättet att döda folk. Ja, det, men så att jag trodde att hela familjen avrättades samtidigt, men det var inte så. Nej. Utan Marie Antoinette efter det sitter i fängelset rätt länge efter. Jaha, okej. Eller rätt länge, men 10 månader till. Oktober så är det hennes tur att komma in för rätta. Mm. Varför tog det längre tid med henne? För att de inte hade något anklagande för henne? Ja, lite så. Men, alltså, och dessutom så var inte hon riktigt kung. Alltså, hon var mer en symbol än den faktiska makten. Alltså, det var viktigare att sätta ner foten liksom. Där. Ja, och för att visa att nu är kungamakten död. Liksom. Mm. Marie Antoinette kunde man nog vänta lite mer med. För hon var inte så, hon var mer symboliskt riktig. Du ska få några lyssnarfrågor alldeles strax, Erik.
Jay-Z och Justin Timberlake med Holy Grail. Det är dags för Petra Nyheter. Simon, jag har lyckats få till allting här. Grattis, nu, så att bara... Martina. Tack snälla, det känns stort. Ja. Härligt. Petra Nyheter nu, klockan 9, börjar med att Miljöpartiet vill ändra lagen och förbjuda anonyma bloggar för att komma åt näthatet. Den som ansvarar för en blogg kan inte vara anonym. Det måste finnas någon att, så att säga, vända sig till. Någon som tar ansvar för att stänga av till exempel då personer som använder den här sajten för att begå brott. Ja, så säger Miljöpartiets språkrör Åsa Romson. Men deras förslag får kritik. Mårten Schultz, som är professor i civilrätt, han tror att det här kommer påverka yttrandefriheten. Ska en Facebookgrupp alltid ha en ansvarig utgivare? Ska det vara Facebook? Ska det vara gruppinnehavaren? Vem ska det vara? Ska moderatorn? Ska alla moderatorer ha ett straff? Rättsligt ansvar för vad någon skriver i en Facebookgrupp. Det här är ju väldigt allvarliga saker. Du kan läsa mer om det här på sverigesradio.se/p3nyheter. Nu får homosexuella par på Malta både gifta sig och adoptera barn. Och när den här lagen klubbades igenom så firade ungefär 1000 personer utanför parlamentet. Men alla är såklart inte nöjda med den här lagen. Till exempel nationalistpartiet som bojkottade omröstningen. Läget mellan Ryssland och Ukraina är så spänt nu att det kommer påverka säkerheten inför Eurovision Song Contest i Köpenhamn. När första deltävlingen körs i början av maj, då tävlar både Ryssland och Ukraina. Och därför så kommer Eurovision-arrangörerna höja säkerheten och dessutom prata med de båda länderna så att politiken stannar utanför tävlingen, det skriver Expressen. Hur klarar sig cancer i rymden? Ja, den frågan ska forskare försöka svara på genom att skicka ut 6 miljoner cancerceller till den internationella rymdstationen ISS. Tanken med det här är att kolla hur cellerna påverkas av att vara tyngdlösa eftersom man har upptäckt att fler cancerceller dör i tyngdlöshet. De som jobbar i industrin får fler och fler skador på jobbet. Det är enligt facket IF Metalls nya undersökning. Det vanligaste det är belastningsskador, hörselskador och kläm- och skärskador. Det är en bedrövlig situation för de anställda och jag tror dessvärre också att det inte i längden är hållbart för svensk industri. Speciellt inom kvinnodominerade branscher, där är situationen alldeles, alldeles bedrövligt. Säger Anders Färbe som är förbundsordförande för IF Metall. Och inom bland annat gruv, motor och stål- och metallbranschen så har belastningsskadorna i princip blivit dubbelt så många sedan 2003. Idag kan Götaland räkna med en molnig dag och lokala regnskurar i söder. I Svealand så blir det så småningom soligt med växlande molnighet. I sydvästra Norrland kan det komma någon skur med snöblandat regn och västra Lapplandsfjällen kan räkna med lite snö. Från omkring 10 grader i söder ner till 5 minus i norr. Och det var allt från Petra Nyheter klockan 9. Jag är tillbaka med en ny uppdatering om en timme. Fram till dess fortsätter morgonpasset. Morgonpasset i P3. Älskar.